Ellen with Selen, Shebeb, Simbenet, Sindy, DJ och kaptenen som räknar ut cashen. Tamam. Så som ni ser här borta så har vi Gissa Svensken. Vi kommer börja med avsnitt 2. Så jag tycker vi kör igång. Vi har Marcos som har ordnat alla de deltagarna, så att säga. Och det är så att vi har 5 deltagare. En av dem som är riktiga svensken. Och de alla 4 som claimar som att de är svenskar, men egentligen de är icke-svenskar. Vi är här idag för att gissa vem den riktiga svensken är. Och jag säger till er grabbar, jag kan lukta på lögner. Jag kan, förra gången jag var förkyld. Den här gången jag är frisk. Vad tycker ni om det? Kommer gissa nu, kolla nu. Så. Vad tycker du? Ska vi köra igång, Matteo? Ja, för fan. Låt oss bränna då bara. Nej. Så där, vi kör igång. Du där i vänster med en balaklava, med glajur, med vit skjorta. Vad heter du, min broder? Ja, jag heter ju Gunleif Abolsson. Åh jäklar, du måste höja din röst lite grann, min broder. Du måste skrika lite. Ja, jag heter Gunleif Abolsson. Gunleif... Vad sa du? Gunleif Abolsson. Okej, vi behöver fixa en namnbricka till dig, för att jag har redan svårt att höra ditt namn. Hur gammal är du? Jag kan inte uttala det, bror. Åh, bror, vad tror du, mannen? Vad tror du? 34. Va? 34. Du är 34 år gammal. Vart kommer du ifrån? Ja. Vart kommer du ifrån? Jag kommer från Sverige. Ah, jag försökte lura innan. Det är ifall han skulle gå med på det. Okej, men vi kan ta nästa. Du är med polotröja, eller pikétröja. Ja. Åh jäklar vad ljusröst du hade. Skrik min broder, skrik, jag hör inte dig. Vad snackar du till höger min bror? Jag heter Johan Östlund. Johan Östlund. Ja, Johan Östlund. Åh jäklar vad ljusröst du hade min broder. Ja. Ja. Ska vi se. Hur gammal är du då? Jag är född året 2003. 2003? Ja. Okej, men hur gammal är du? Är du 20 eller 21? 21. 21, okej. Är du nervös? Du verkar vara lite nervös, är du? Ja, såklart jag är nervös. Varför är du nervös för? Om du talar sanningen, då borde du inte vara nervös. Ja, men såklart jag talar sanningen. vi fixar en bricka till dig, namnbricka. Ja, Ruby, har du tänkt på en sak? Säg till mig. De här 2 till höger, de ser lite tvillingar ut. Det är det ju, men det är bara för att Marcos, han är en sån liten, vad heter det, han vill lura oss. Var är han? Han är där bak, han sitter. Ja, gömmer sig där bakom. Men Marco, du kan ju tajma det här, förstår du? Det här är fortfarande första rundan, så vi kör så att det är introduktionseliminering också. Du där bak som står bredvid Johan Östlund, vad heter du? Jag heter Sam Faglund. Sam Faglund? Abbo, alltså. Marco, vart har du hämtat dem här ifrån, mannen? De har bara, alltså, bror, vad händer? Det är svårt för dig att höra också, eller? Det är svårt för mig att höra, vem? Jo, jag hör dem perfekt. Okej. Men fixa en namnbricka. Hur gammal är du? Jag är 23 år gammal. 23 år gammal. Okej, 23 år gammal och han heter Sam. Fixar du en namnbricka till dig så går vi vidare till han som står framför dig som är en tvilling till dig. Okej, hej. Tjena. Jag heter Leon Simonsson. Jag är 33 år gammal. Leon Simonsson. Du sa att du var 33. Vad sa du? Du sa att du var 33, eller? Exakt. Och du är född här? Ja. Någon som sitter bredvid honom. Hur gammal är du? Jag är 27. 27 år gammal och du har sån ljus röst. Vad heter du ens? Jag heter Bengt Abusen. Bengt? Bengt Abusen. Bengt. Benkabus, bror, vad händer? Alltså, bror, jag märkte en sak. Alltså, är det jag som är döv eller kan inte ni uttala era namn ordentligt? Bror, han sa Bengt Abu Yusuf. Bengt Abu Yusuf. Bengt Abu Yusuf är det mest importiska namnet jag har någon. Vart har du fixat han ifrån, mannen? Men hallå, Marco, du ska veta. Om du ska fixa till mig en Bengt Abolsson, bara för att du ska lura mig, men egentligen det är han som talar sanningen, det går inte. Alltså han måste tala sanningen. Han måste vara svensk. Alla de talar sanningen. Ja, just det.
Bror, Sam. Nej, inte Sam. Han som var, vad heter han som framför Sam? Fixa en namnbricka till dig, bror. Okej, okay, absolut. Yes, när jag inte ser er ansikte, det blir svårt för mig att komma ihåg vilka, vem som heter vad. Abo, det här var svårt alltså. Ja, vi kan inte ha introduktionseliminering. Vi kan inte eliminera någon av dem. Matte, vad händer, min bror? Ja, vad händer? Det här blir tufft. Alltså, det här är tufft. Det är rösterna som gör mig osäker som fan på alltihop. Det är det som jag vill, vi går till runda två, bror. För det här går, vi kan inte ha introduktionselimineringen. Vet du vad, jag vill faktiskt börja med Johan Östlund, coronamasken. Ja. Vad gör, oj jäklar, du har en ljus röst. Och varför började jag med dig? Skitsamma. Vi kör. Vad gör du idag? Vad gör jag idag? Alltså, vad gör du idag? Är du en studerande? Jobbar du? Vad håller du på med? Ja, jag studerar. Du studerar? Till vad? Ja, elektriker faktiskt. Hur länge har du hållit på med det där? Eller hur länge har du studerat inför det där? Oh, ganska länge. Jag tog en paus från skolan. Nu har jag studerat i hyfsat 2 år, skulle jag säga. Ja. Ja, så jag har studerat i hyfsat 2 år. Och ja, jag ska bli elingenjör. Vad jobbar din pappa med? Min pappa är mäklare. Din pappa är mäklare? Vart jobbar han någonstans? Vilket företag jobbar han med? Fastighetsbyrån som ligger där uppe i stan. Är det så? Ja. Är det så? Eller du bara kom på fastighetsbyrån från ingenstans, eller? Varför ska jag hitta på saker? Okej. Hur är du, Matti? Vad vill du? Han är självsäker. Ja, han är inte självsäker, bror. Jag förstår. Marcus, han är äcklig. Han är vältränad. Han är inte självsäker. Åh, oh, bror. Vad är det? Jag tänker vi kör... Kör, Matte. Jag är sugen på han Sam Fagerlund. Jalla, Sam. Vad sysslar du med idag då? Vad jobbar du med? Här så jobbar jag med träslöjd. Hur länge har du jobbat som träslöjd? Snart 3 år. 3 år, okej. Vilken skola lär du i? Vilken skola jag lär i? Ja, exakt. Alfred Dahlin-skolan. Alfred Dahlin-skolan, bror, den där lät som Adrenalin-skolan. Vilken shuno. Gunleif! Ja. Ja, vad händer, min bror? Ja, inte mycket. Jag står här lite nervös. Du är nervös? Varför är du nervös? Ja, jag bara är så. Du borde inte vara nervös. När du talar sanning, du ska vara avslappnad, min bror. Ja, så kan det vara. Är det så? Ja. Vad håller du på med då? Ja, men jag är ju städare. Städare? Städare. Ah, så jag skulle nog be dig att städa mitt hus, men jag har en bakom mig alltså. Ja, jag städar ju golvet. Okej. Så du städar, du är städare. Jajamän. Hur länge har du städat då? Vart städar du? Ja, jag städar ju där i dammet och lite så. Men no shit, bror. Men vart? I husen? Ja, typ olika hus, familjevänner, lite så. Jag vet inte, det känns som att han lägger en fake dialekt, mannen. En fake sån svensk artist. Egentligen han är import, kommer från Irak. Vad tycker du, Matte? Ja, jag vet faktiskt inte. Vad heter din pappa då? Ja, han hette... Kan inte du, vänta. Jag har aldrig träffat honom så att jag kan inte riktigt svara på den frågan. Så du vet inte vad din pappa heter? Han köpte mjölk. Nej, han drog och köpte mjölk. Nej, han köpte mjölken men kom aldrig tillbaka med den. Exakt. Men vad heter, så du vet inte vad din pappa heter? Nej. What the fuck? Okej, den ger mig lite sus vibe så... Jag är inte 100% med honom så här, förstår du? Och, nej. Så jag går vi går vidare till... Till Bengt, va? Till Bengt Abelsson. Ey, är ni bröder? Nej, jag har ingen aning vem den här gossen är. Abo, alltså, du vet, jag kollar på honom. Jag ser att han ska prata med värsta mörka rösten. Sen jag hör han, ursäkta! Vilken tjuno! Vad är det för fett med rösten? Jag bror, det är inget fel på din röst. Du är bara en chipmunk, mannen. Du låter ju som en kamelskadad punkkula. Lägg på märken, Matteo. Han gav honom en roast. Det lät lite svensk, jag ska inte ljuga.
Ja, det var lite så faktiskt. Det lät som en riktig svensk som skulle kunna... Nej, men fan, vi kör med Bengt. Eller vänta, tänk... Ey, vänta! Jag listade ut det, bror. Matteo, jag listade ut det. Gunleif, vet inte vad hans pappa heter. Han har försvunnit. Bengt Abousson har samma efternamn. Jag frågar Gunleif, vem är Bengt? Han vet inte. Det är hans pappa, bror. Det är 1+1=2, bror. Oh my god. Du mår ju inte riktigt bra, va? Kolla, du mår inte riktigt bra, va? Det där var riktigt svårt. Vem sa det där? Gunleif, eller? Han var det. Det är Gunleif, inte Gunleif. Oj, vad känsligt, bror. Men, ja, man blir ju ganska känslig efter man har städat i 25 år. Jäklar, 25 år. Så utan att han hade städat i 3 år. Ja, skitsamma. Bengt Abousson, vad hände, min broder? Ja, jag sitter här. Ja, no shit. Men vad jobbar du med då? Eller har vi frågat? Lastbil. Vad sa du? Lastbil. Lastbilar? Ja. När var det sist du körde en lastbil? Igår. Igår? Vad? Från Grove Street till Paleto. Från Grove Street till Paleto? Ja. Utan störningar. Men så, du är lastbilförare? Det var den här tjonen som kom och körde på mig. Vänta, vad? Det var den här tjonen som kom och körde på mig. Det var en tjono som körde på dig. Ja. Och ändå du är en inspelning på en gissa svensken. Och använder ordet tjono. Du är Superman, bror. Jag satt i en fucking lastbil. Det är bra ju. Så du är en lastbilförare? Ja. Och hur länge har du hållit på med det här? 4 år. 4 år? Okej, vänta. Vad för lastbil kör du? Säg märket på den. Volvo. Volvo, oh my god. Vänta, det där var så basic, min broder. Volvo, det finns inte så många Volvo lastbilar som körs. Det är mest såhär Scania. Det är bara rika människor typ. Alltså du ska se deras lastbilar. Rika människor, bror, han heter Abousson. Och sen han har en fucking en sån här wife beater tröjan, bror. Ursäkta mig, jag har en fråga till Bengt. Ja, absolut, säg ifrån. Vad är det för företag du kör lastbil åt? Hamus? Sa han hummus? Wallah, han sa hummus, bror. Hamus. Då har jag faktiskt en till fråga till Bengt. Vad händer? Alla grillar, det är vårt jobb det här. Grabbar, det är vårt jobb. Ja, får jag bara lägga till en fråga? Kör. Behöver lastbilen städas möjligtvis? Tjunen ska fixa business efter den här inspelningen. Ursäkta, Bengt, jag har en till fråga. Bror, det här är ingen intervju till Bengt. Jag hörde att han sa något om jidder. Vad betyder jidder? Så han jidder, vänta, så Bengt jidder. Han sa jiddra typ. Jag vet fan vad jiddra betyder. Bengt, vad händer? Alltså kolla, grejen är, du vet, han har ju masken också. Det kan vara lite svårt för oss att höra honom. Men du sitter bredvid honom, så du kanske hör honom. Eller så du kör en liten fuling för vi ska kasta ut honom. Men egentligen det är han som är Swedin. Bara för det, vi ska komma till dig och grilla dig, min broder. Vad höll du på med? Okej, lyssna. Jag ska förklara för er. Jag jobbar på en pantbank. Extra då. Medan jag håller på och studerar för att bli en bankir. Pantbank? Vad händer? Pantar du bank? Vad är du pantar, bror? Nej, men det är så. Pantaburka, jag jobbar på företaget Sefina Pantbank. Och det är då att folk kommer och pantsätter deras guld, silver, sedlar, allt som har värde. Och sen så ger jag dem pengarna till det. Och så det blir som ett lån, antingen kan de sälja det, eller så kan de komma tillbaks och hämta och köpa ut det senare. Men då så lägger vi till en liten ränta på det helt enkelt. Du lägger en ränta på det? Exakt, så att vi då, Sefina, ska gå plus på det. Okej, och hur länge har du hållit på med det här? Jag har hållit på med det i cirka ett halvår, sen jag började med högskolan. Det första året i högskolan efter att jag tog en liten paus. Okej. Och vad är det du, eller hur länge har du, vet att du sa att det var ett halvår. Och vad jobbar din pappa med? Eller är han vid liv? För du är 33 år gammal, är han vid liv? Ja, nej, tyvärr, min pappa är död. Rest in peace Mr. Fagerlund. Rest in peace. Nej, förlåt, Simpson. Simonsson, okej. Okay. Johan, du verkar vara tyst av dig. Jag ställer inga frågor så... Ja, det är därför jag kommer till dig nu. Vi säger nu du är på en sån lyxigt restaurang, okej? Okay? Du är sån på en lyxigt restaurang med din life partner. Såhär, partner in crime. Ditt kött och blod.
så här Romeo och Juliet, okej? Okay? Det är så här Johan och Juliet, bror, förstår du? Ni är på en dejt och sen ni är klara med dejten. Vad gör du? Ja, om det går väldigt bra så frågar jag henne om hon vill gå på en till dejt. Ja. Okej. Okay. Det gick bra med dejten. Det gick bra. Ja. Bro, hon är redan vid kött och blod. Det finns, yani, du har wifat henne. Så ni är klara med dejten. Efter dejten, vad gör du? Alltså så här, du behöver inte, jag menar inte kanske någonting sliskigt med din tjej. Eller att någonting överhuvudtaget med din tjej. Nu jag snackar, jag vill få fram ifall du är en svensk. Så efter du är klar med all mat och allting med restaurangen, vad gör du? Ja, om stjärnorna är ute och det är varmt så tar jag henne på en picknick och frågar om hon vill ha en grilla. Så tar jag en krona från henne också då. Vänta, vad gör du? Du tar en krona från henne? Ja, hon tar en grilla från mig. Absolut, det där är ingen svensk vibe, bro. Du ger mig ingen, bro, svenskar de lämnar dricks, bro. Det de gör efter en lyxigt restaurang. De lämnar dricks, bror. För ni svenskar, ni har pengar, bror. Förstår du? Jag vet inte vilka svenskar du har varit bland dem, men jag är inte så rik. Men jag är inte så rik. Jag bor i någon lägenhet. Okej. Okay. I en lägenhet. Ja. Okej. Okay. Är det en etta eller en tvåa? Det är en etta. Han säkert gissade. Han vet inte vad det betyder. Ja. Vad betyder en etta eller en tvåa? Det har jag inte riktigt koll på. Varför? På allt som sagt, han är ju mäklare. Vi går vidare. Nej, jag vet. Jag har 5 minuter till på att fråga då. Sen är det klart, eller? Exakt, jag kör första. Okej. Första, två elimineringar då. Okej, snabb. Jag måste vara snabb. Bengt Abousson, vad händer? Jag vet inte. Så du är en riktig svensk, ja? Du är svennenas svensk, alltså. Den svenska maträtten av alla tider. Säg nu, här och nu. Pasta och köttbullar. Pasta och köttbullar, bror. Pasta är italiensk, bror. Mannen, pasta och köttbullar. Det var inte en annan gumman hade sagt, liksom, vad fan är det? Vad heter de här? Du vet, de är kött, runda. Vad heter de? Skitsamma. Kolpudding och allt annat, istället för makaroner och köttbullar. Okej. Okej, jag har en annan fråga till honom. Okej, okay. Kollar du på serier? Ja. Kollar du på svenska serier? Nej. Kollar du på svenska filmer? Nej, bror, de är tråkiga. Bror, nej bror. En svensk skulle inte säga bror. Ey, där du torskar dig själv, Bengt. Han är inte så. Bengt, du torskar dig själv. Jag är redan misstänksam av Leon. För att Leon är, jag kunde inte köpa hans historia. Alltså, han pantar och jag vet inte vad. Absolut, han kan kanske panta och sånt. Men hans dialekt, hans prat, det lät inte. Jag kan ge dig en sista chans. Leon. Ja. Vad heter Pippis häst? Hur fan ska jag veta det? Exakt, du är ingen svensk. Det är därför, bror. Det är därför, bror. Pippis häst heter Lilla gubben. Lilla gubben? Ja, mannen. Du vet, bror. Ja, bror. Du är inte svensk. Jag ska förklara för dig varför. Jag är inte typen som kollar på filmer eller något sånt där. Jag gillar inte sånt. Bror, Pippi är ingen film. Pippi är en serie. Bror, du är 33 år gammal och du vet inte det där. Bror, alltså... Det borde ändå vara din barndoms... Alltså, det är det, bror. Han borde redan veta. På min tid fanns det inte så mycket kameror eller videos och sånt där. Jag kollade inte på sånt. Jag var mer ute i naturen och lekte. Bror, du är 10 år äldre än mig. Okej? Okay? 10 år äldre än mig. Under de här 10 åren Pippi Långström har funnits, bror. Tror mig. Du vet vem Pippi Långström är och vad hästen är. Men du visste inte ens ifall det var en film eller en serie. Du köpte en biljett ut till dig själv, bror. Förlåt. Men du är ingen svensk. Men jag vet, jag kan namnen, bror. Du vet inte. Du är lite mer intellektuell. Jag är ju inte det. Jag kollar ju inte på sånt. Okej. Okay. Kollar du på filmer då? Du kan kolla på filmer. Ja, nej, det är ju det. Jag kollar inte på något sånt. Bror, kolla bror, han pratar ortenska med mig, bror. Han är inte svensk, bror. Jag kan känna hans dialekt, bror. Han är inte svensken, bror. Jag vet dig, bror. Tick-tack. Jalla, tick-tack. Okej. Okay. Jag är redo att rösta ut Leon och Bengt. Ni måste avrunda, bror. Okej, vi avrundar. Förlåt. Jag tar mig frågor. Okej, vi avrundar. Jag tycker, alltså kolla, jag tyckte Leons historia, den satt inte riktigt ordentligt. Så jag skulle nog... kunna eliminera honom. Alltså så här, jag tror Bengt, han... Han kan klara en runda till, eller? Han låtsas att han inte är svensk, förstår du?
Men han får inte göra det. Om svensken beter sig icke-svensk, då vinner vi. Då ingen vinner i den här inspelningen. Svensken får inte leka icke-svensk. Svaro. Det måste tala sanningen. Vänta, se om. Svensken får inte bete sig icke-svensk. För att bli eliminerad och det kommer få oss att förlora. Svensken måste vara... Nej, de får inte, bror. Svensken är svensk. Svensken är svensk, men han får inte leka, han får inte leka import. Brorsan, du har 5 svenskar just nu framför dig. Det är de. Är... det räcker, mannen. Det är sant. Men det riktiga svensken, menar jag nu. Ja, alla de är riktiga. Ja, absolut. Jag grabbar efter spelningen, manglar honom, bror. Okej, men vi får eliminera någon då. Vem ska vi eliminera? Alltså, jag vet inte. Jag tycker Bengt. Hur är det svara? Bengt och Leon. Jag vet inte om det är Leon. Vi måste välja någon. Vi har inga frågor. Det är ditt fel om vi förlorar. Nej, mannen. Nu du fick mig vara tveksam, mannen. Alltså, jag vet. Men kolla, varför ska en svensk kalla mig bror? Men tänk, han är bara en svensk. Men han umgås med så här, att han har blivit van med bror. Bengt använder bror. Och sen Leon, hans dialekt är absolut inte ens nära svensk. Han har den här mörka... Såhär, blatte rösten. Vet du vad? Vi kör bara skitsamma. Bengt, Leon. Vi får nog eliminera er. Tack för att ni var med. Tack, grabbar. Ni kan sätta er där borta. Ni kan sätta er där borta. Vi måste ha er ändå. Okej, Gunleif, Johan och Sam. Ni kan sätta er där framme. Gunleif. Jag vill att alla er, ni tre, ni ska säga Walla. Fast det säger ju inte jag. Nej, men du måste ju säga det. Säg Walla. Walla på vad? Hörde du hur han sa det? Han sa det Walla, han sa inte ens Walla. Nej, jag vet. Okay. Jag är ju faktiskt uppväxt i Angred. Hörde du lite aj, bror? Han sa lite aj, bror. Jag hör han, bror. Han kommer fram med importheten, bror. Då kanske du ska ta och klippa av den här fula hårstilen. Kanske du hör lite bättre. Bror, den här hårstilen, den är hela min karriär, bror. Ja, då är det inte mycket till karriär. Är det så? Varför sitter du framför mig då? Kör. Johan, säg... Ja. Säg... Ej, bror, hon är Katti. Det där lät ändå svensk, alltså. Han sa inte Katti. Alltså. Säg igen, ej bro, hon är Katti. Ej bro, hon är Katti. Ja, det där lät svensk. Vad betyder, Sam? Sam, vi skiftar oss på snabba svar. Det här är quickfire, bror. Sam, ja. Vad betyder Ken Shuno? Ken vadå? Ken Shuno. Vad betyder Ken Shuno? Bara du som vet vad det betyder, bror. Bror, tyst, mannen. Du kan inte se det, honom. Bror, lyssna när jag frågar ju. Vad är Ken Shuno? Ken Shuno. Vad betyder Ken Shuno? Ken Shuno? Ja. Jag vet inte. Okej, Johan, jag har en fråga till dig. Ja. Om du har en plan A, varför behöver du en plan B? Om det finns USA, varför finns det USB? Jag kommer inte hit till någon jävla rockstar. Så alla, det var inte bra, Marco. Bror, nej. Nej, bro. Enligt min rapport här, ni glömde fråga Gunleif vad man gör på en dejt. Jag ställer inte samma frågor till alla så att de inte ska kopiera och ha bättre svar. Men jag kan fråga Leif, Gunleif, vad gör du efter en dejt? Men det är ju ganska uppenbart. Ja, vi äter ju och sen städar jag. Bror. Det är klart jag fan att du städar, bror. Ja, jag är ju städare. Professionellt utbildad. Du är en professionell städare. Vem har gett dig lektioner? Magus? Nej, utan det är ju min gammal farfar. Min farfar. Städerska. Men vänta. Jag har en fråga. Hur fan... Okej, vad heter din farfar? Ja, han heter Gunleif. Så han vet hans farfars namn, men inte hans pappas namn? Ja, det stämmer. Han var i alla fall i mitt liv mer än ett år. Åh, bror, du stinker av lögn, bror. Helt ärligt. Okej, du städerskan, bror. Kolla på mig. Vad brukar du... Jag kollar på dig.
Jag kan inte kolla på det för du har glajor. Men lyssna på mig. Okay. Hey, Gunnar, visa dem hur du städar. Visa oss hur du städar. Visa oss hur du städar. Absolut. Visa oss. Har vi något smuts här då? Jag är lite stel i ryggen så ni får... Kör bara. Det finns ingen smuts. Jag har redan gjort det här. Sopa golvet. La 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 la. Hej bror, det där är gamla, du är fri. Håll käften, är det du eller jag som är professionellt utbildad, din lilla jävel? Det lät som att han skulle, svärt, han skulle säga din lilla, det där riktigt blatte ord, men han bara, jävel. Han skulle säga din lilla typ såhär snorunge eller någonting, sen det kom ut i jävel. Jag ska säga något ännu värre, men ja, vi kan väl inte ha det så. Okej, nej. Fem minuter har gått. Kom igen nu. Men bror, ge oss här hela, vad heter det? 95 minuter per person. För tänk, vi går tillbaka till Gunleif. Förstår du? Ja, vi får skynda er. Johan. Ja? Vi gör sådär. Kan du säga walla? Walla. Walla. Jag sa det bra. Säg det igen. Okej, jag har... Vi gör en... Vi ska göra sådär. Alltså, om inte ni kan det här, om du är svensken, du borde kasta dig från det högsta taket någonsin, för du är skam. När är Sveriges nationaldag? Ja. Ja, du Johan, när är Sveriges nationaldag? Snabbt, jag vill ha nu. Du är inte svensk. Jag är helt ärlig. Jag vet inte. Du är inte svensk. Du är inte svensk någonstans. Gunleif. Jag bor ensam med min farsa. Vad fan ska jag kunna... Bro, jag frågade inte vem du bor med. Vad är Sveriges nationaldag? Du failade. Du är inte svensk. Du. Sam, vad är Sveriges nationaldag? 6 juni. 6 juni, sa du? 6 juni. Det stämmer. Okej. Okay. Och Gunleif. När är mitt... Ah, nej, du trodde jag skulle fråga samma fråga till dig. När är midsommar? Va? Midsommar, det är runt 20 till 25 juni tror jag. Bro, du är inte heller svensken. Ja, vi fick fram det. Det finns inte midsommar flera dagar, det finns bara en midsommardag. Ja, men det pågår ju ungefär en vecka som man firar ungefär. Har du sett någon plocka ner den här midsommarstången efter de firar, en dag? Men de firar just en dag, det är ena dagen. Ja, jag frågade det är fisk potatis långt en vecka efter. Nej, bror. Jag säger till dig, Johan, han ryker redan nu. Men vi kommer, jag vill spara Gunleif för han är vibes, förstår du? Han är vibes. Jag vill behålla honom för content. Men, Johan. Vi är sådär. Hur snabbt får du köra en jetski i Sverige? Snabbt. Hur snabbt får du köra en jetski i Sverige? Hur snabbt du vill. Nej, hur snabbt får du köra i Sverige? Ja, det är ingen gräns ju. Ja, det är exakt. Det är ingen gräns. Du ser ju inga skyltar ute på havet när du åker jetski, va? Ja, exakt. Det är sant. Förstår du? Det var bara en tryck sådär, testfråga. Men, skulle du kunna fråga mig vad de kallar mig i orten? Vad kallar du dig i orten? Ja, de kallar mig ju Pinero. Bror, ta din jävla keps och ryck härifrån, mannen. Ta din keps och ryck härifrån, Johan. Bror, vi är klara med rundan, Marco. Ja. Okej, det här är one of one final sum mot Gunleif. Då förstår du, vi borde göra. Vi gör en utmaning till dem, mot varandra. Vad ska du säga? Okej, Sam och Gunleif. Ni har varsin 2 minuter på er att bevisa på att ni är svenskar. Vi börjar med Sam, för du har varit tyst av dig. Okej, jag har, vet du vem Miriam Bryant är? Ingen aning. Hur vet du inte vem Miriam Bryant är? Vet du vem det är, Gunleif? Det är klart jag vet vem Miriam Bryant är. Vet det är ju hon som spelas på topp 50 spellistan i Sverige. Vet du hennes låt Ett sista glas? Jag är inte säker. Jag tror inte jag har hört henne, alltså själva låttiteln, men jag vet att jag har hört hennes låtar. Okej, kan du sjunga någon av hennes låtar till oss? Kan du ge mig ett exempel? Det finns ju det här, min favoritlåt av henne, det är Ett sista glas. Jag gillar den. Men hur fan är det den går nu igen? Åh bro, jag kommer inte sjunga till dig. Det är inte min time to shine, det är din time to shine. Men
Det är ju inte direkt så att jag håller koll på låttiteln. Åh, oh, bror, det är ett känd låt. Du måste ändå kunna om du vet vem Miriam Bryant är. Okej, okay. Vet du vem? Sam, du... Jag anlitade lite på dig lite grann, men nu du verkar slipa lite så här. Vet du vem Loreen är? Det är klart jag vet vem Loreen är. Vem är hon då? Hon är en svensk artist. Bror, du ryker huvudet före. Hon är inte svensk, bror. Hon är inte svensk, bror. För 5 öre, bror. Hon är marokkan, bror. Bror, vad händer? Har vi redan kastat ut svensken? Säg inte att det var bänkt. Det är fel. Säg inte att det var bänkt, mannen. Om det är bänkt, jag svär på allt. Bror, Loreen, det, hon är Sveriges känd... Alltså, hon är så känd, bror. Det är Camilla Katatou. Han är svensk. Euphoria. Svenska kommer alltid bort. Bror, vet du varför jag tror på att det är han, bror? För att svenskar ibland, de bryr sig inte om de skämmer ut sig själva. Nej, och han håller på med det där. Och jag gillar han, för han har haft energin från början. Jag gillat han sen början. Och den här Abouson, jag har lite frågor kring den där. Och att du inte vet din pappa. Men av det vi får, de här alternativen som vi har, då får vi bara välja Gunley, för Sam vet inte ens vem Loreen är. Just like Camilla. Okej, Sam, okej. Okay. Ja, nej, låt han ringa. Nej, mannen, jag får ju göra det alltså. Gunley, kan du ställa dig upp och ge oss en konsert? Okej. Okay. Det är din scen, broder. Ta fram moppen, Tänk att det är micken, Ta fram moppen, mannen! I just got some top from these stupid bitch. She from Kankakee. She's part of milk with a ruler clip. Oh, don't play with me, you see the hole. Then I just do it. Then we got some top to get to the hole. Yeah, so you can sit at it. Let me out, Matthew. She from Kankakee, I got some top. Okay, now you're Chinese. Now I'm a Chinese, bro. Now you're a Swiss language. No. Vet du grejen är? Alltså, jag tror... Alltså, vi har eliminerat svensken. Men om vi inte har gjort det, så jag tror på Gunlife. För... Okej, Sam. Vi får se. Jag ser en till sak till dig. Sluta ställa mig musikfrågor. Jag sa ju till dig innan att jag inte lyssnar på musik. Bara för att du är tondöv, ditt missfall. Okej, kan du nämna... Okej, om vi flyttar från musik. Kan du nämna någon känd skådespelare som är svensk? Leif och Gulli. Wow. Jag kan. Vem kan du? Skarsgård. Och vem är han? Det är han som spelar Pennywise. Mycket bra där. Alltså Gunleif, han går upp till mig alltså. Han ni har 2 minuter kvar. Ja, vi har 2 minuter kvar. Aj. Kallas vi. Okej, har han hur många syskon har Bill? Han är inte typ en bror. Och vad heter han? Ja, det vet jag fan. Men någonting med Skarsgård. Han är också skådespelare. Åh, okej, bra! Han kan! Det är sant, all alltså. Right. Han kan. Det är Alexander Skarsgård och han är från... Han är i Tashan. Men du fick fel. Han har inte bara en bror. De är 5 syskon. Just det. De är inte bara 2 syskon. Men det är ändå... Det var på alltså, ändå pluspoäng att han kan vem Alexander Skarsgård är. Och att han vet att han är en skådespelare. Förstår du? De här icke-fucking medlemmarna, de där bak, de kunde ingenting, mannen. Fattar du? De bara... Det var inte så konstigt om man kunde en pand. Mannen, ni är blattar, mannen. Vad snackar ni om? Ni har kommit från... Ena kommer från... Ena kommer från Afghan, mannen. Andra är iranier och andra är från... Jag vet inte var. Andra är syrian. Okej. Men det är 2 minuter har gått. Kom igen. Okej, 2 minuter har gått. Okej, jag gissar på Gunleif. Men vad gissar du på, Matte? Ja, alltså jag tror Gunleif. Alltså. Okej, vi ska inte... Ingen avslöjar något just nu. Alla 5 ställer upp på bänken där. Okej, vi ska göra så där nu. Ja, vi börjar inte med... Vad heter det? Den vi har valt. Så vi börjar från höger sidan. Vi börjar från höger sidan. Mm. Så börja Sam, eller Leon. Ja.
Jag... Nej, inte svensken. Okay. Han är inte svensken. Jag visste det redan, okay, bror. Okej, okay, okay. Okay, Sam, du. Vad händer? Grabbar, tyvärr... Jag är inte heller svensk. Oh, vi visste det redan, bror. Gå din jävla pantad burkar, bror. Gå panta dem redan nu, bror. Du måste inte jobba. Det var han där Leon, motherfucker. Hey, bro, alla, du är efterbliven du. Du blatte, du kan mer än svenskar, jag svär på gud. Det är bror, okay. Det är för att jag är kulturerad bror. Det är därför bror. Coronamask. Elektrikano, come on. Elektriken. Ja, förlåt. Ta av din keps och gissa. Ja grabbar, jag är svensk igen och ni har fan gissat fel. Ni är era jävla pappskallar. Nej alla grabbar, jag bara tänkte. Åh, fucking. Hej, bror, jag tror vi har det här. Vi har det här. Ska vi fråga vart de kommer ifrån också? Ja, vi ska. Det där, efteråt. Okej, Bengt. Hej Bengt, om du är svensk. Avslöja oss. Är du svensk? Matteo, jag hoppades bara att du skulle gissa att det var jag. Åh, oh, yes, vi fick han! Oh, nej, vänta, va? Jag är svensk. Walla, bror, jag tror det är över. Vänta. Nej, vänta. Gissade vi fel? Så äcklig du är, alltså. Nej, vänta, ta av. Så, Bengt, du är inte svensk. Nej, vänta. Skit i nu, vänta. Så, bror, vad är du? Bror, vad händer? Är du sjuk, eller? Varför har du inget hår? Okej, skit i det. Han har cancer. Så Bengt, du var svensken. Han har cancer fyra steg ner i graven. Du är svensken, Bengt. Jajamän. Gunnleif, jag ser lite damm på hans huvud. Skulle du kunna städa bort? Men han kan inte använda bror till mig. Varför använda... Du kan inte säga bror till mig och låta som att du inte är svensk. Bror, det är ju ett svenskt talesätt, eller vad? Bror. Bror är ett namn också. Nej, bror. Kolla. Ingen riktig svensk använder bror. King förstår hade du? Förstått. Om han hade sagt kingen eller något annat. Men alltså, jag är. Alltså, du kan inte säga bror till mig och låta som att du är... Aldrig hela mitt liv. Nej, jag sa det från första början också, innan jag kastade ut dem. Jag sa om... Innan jag kastade ut alla, jag sa om du är svensken, du får inte leka icke-svensk. Berätta du Leon, vart kommer du ifrån? Alltså bror, jag är syrian bror, jag är syrio. Oh, syrian, jag visste att han var syrian. Det är klart som fan han hämtar någon från sin etnicitet. Man och du... Klart som fan han hämtar från sin etnicitet. Du Sam, vart kommer du ifrån? Jag kommer från Kurdistan. Ja bror, kurd. Alltså, klart som fan att han är kurd. Och du polotröjan, vad händer? Vart kommer du ifrån? Jag är syrian. Alltså i min bok, jag har inte förlorat.